God morgon! Och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördag 3 oktober klockan är 10:13. Och vi har precis kollat igenom min första flyktvlogg som jag redigerade igår. Så nu kan jag lägga upp den. Ja, det kan du. Kul! Så det känns bra att datorn är uppe and running och att jag nu kan redigera programmet. Så då kan jag också redigera den andra videon idag. Men, vad har vi på schemat idag, Kalis? Vi ska bygga en till garderob. Den här 50-aren. För att när Karls pappa var här igår så kollade vi lite på det. Och det, han kom på en lösning så vi kan nu sätta in den. Ja, vad är det mer vi ska göra, Kalis? Vi ska packa upp fortfarande. Du har 17 säckade kläder. Mm, det har jag. Och sen så ska vi väl ner på vinden. Förrådet. Sen ska jag hämta Alfons. Ja, Alfons ska få komma hem. Mm. Och så måste vi köpa kattsand till honom. För att när vi fyllde hans nya katthus som är i XL så tog vårt sand slut. Så det ska vi köpa. Igår kväll, efter att jag redan hade stängt av vloggen, så tog jag upp lite kuddar. För att vi kollade på tv och vi behövde kuddar. Och det är de här. Båda är ifrån Mio, de här kuddfodralen. Och sen så har vi samma här. Jag ska köpa mer kuddar i typ en till färg. Rosa eller gul. Jag vet inte, vi får se. Så att vi får lite färgklickar. Men när jag köpte de här typ lite brunaktiga så var det lite ett wildcard. För jag visste inte helt. För att jag gillar ju liksom tanken om att man har en bärsoffa och sen så har man en mörkare kudde. Det blev verkligen så himla bra för att matbordet, det är ju liksom brunt. Så att det liksom hänger ihop lite. Och där har vi en filt. Mm. Mm. Nu så står jag här i badrummet för att jag ska prova en sak som jag har nämnt på, jag tror det var min Instagram någon gång för ett tag sedan. Jag provade aldrig den i en video för att jag packade ner den i och med flytten. Men det är ju Tan Rebel. Detta är inget samarbete utan jag är bara genuint nyfiken. Detta är deras nya Luxury Dark. Jag har haft en tidigare versionen om man ska säga. Men jag var inte nöjd med den som ni redan vet. Men nu kände jag att jag ville testa det här på nytt. Just för att mitt ansikte blir aldrig brunt. Medan min kropp blir brun. Så där, nu har jag fyllt den. Alltså det jag tyckte med den förra var att jag fick typ ingen färg. Så att nu ska vi prova den här och se. Jag har tagit förebild. Så ska vi se vad som händer. Nu kör vi då. Vilket håll var det? Hur gjorde man så? Nej, det kommer inget. Jag kanske måste ladda den. Men lol. Min näsa just nu, men jag har inga tops. Jag får sätta in tussar i näsan typ, för att täppa igen här, känner jag. Nu är det hur det går, eller? Mm. Ja, det går säkert bra. Sådär då! Som att vi har fyllt upp hela väggen, att det inte är det här hålet här. Det blir faktiskt riktigt snyggt. Nu kan vi inte klaga på att den går på. Jag klagar. Så nu så ska vi bara skruva in den hängaren här inne.
Och sen ska vi väl dra oss snart. Vi ska ju som sagt köpa katten och hämta Alfons. Nu är klockan 2:30 och ja, vi har fixat med garderoberna. Och jag har packat in, vad heter det? Handdukar, lakan och sådana där saker. Vi har tvättat en maskin och nu håller vi på att torktumla. Här ser vi hur tennrevelen blev. Skitnöjd. Så det är ju toppen. Kan slänga in före och efterbild här. Ja, och nu håller vi på att fixa i ordning här en plats att ha Alfons matskål på. För att nu ska vi snart hämta honom. Ska ta fram hans låda. Om vi ser här på balkongen, det var helt fullt här. Så vi har verkligen benat av en del påsar och så. Så det är fett skönt. Och även lådor. Sen som sagt så är det ju en del saker som ska till förrådet. Så många påsar. Mm. Hans lilla matta. Ja, det här blir jättebra. Och hans matskålar. It's time. Och vi ska ta med oss lite skräp. As usual. Oj, jag får ramla det första jag gör. Jag förstår inte hur mycket det blåser ute. Alltså det är helt sjukt. Vad var det du sa? Det stod att det skulle vara... Nej, det är stormbyar. Ja. Heter det? Hård vind. Alltså man flyger alltså iväg. No joke. Men planen är att vi ska som sagt köpa kattsand. Och sen så ska vi in på Jysk. Nej, Rusta. Rusta. Jysk. Vilken blir det? Rusta. Ja, och köpa så här... Vad heter det? Tvättställ och lite grejer till typ så här en hängare till badrummet. Behöver en till soptunna som jag kan ha under mitt skrivbord. Och så. Lite sådana små saker som vi behöver bocka av. Småplock. Lite småplock. Här har vi. Ska vi ta den som vi hade eller? Här. Men ska vi ta en sån här då? Det blir väl bra, men den är lite större, men det kanske inte gör något. Jag ska ju ha en soptunna under mitt skrivbord och sen så har jag en på toaletten. Ja, men ta den. Men jag vet inte om man ska byta ut, om man har den här på toaletten istället. Ja, kanske. Den är lite större. Vi behöver en klorin. Klorin Power Mousse. Det där är det själv. Ja, jag ska ha en sån. Den tar vi. Nej, ja, det är color of white. Så ska jag göra den. Är det color? Mm, står det. Ja, vad bra. En sån. Här är en duschskrapa. Men det blir bra. Till och med en hängande krok på den. Sådär, då är den shoppingen avklarad. Jag hittade även en typ låda som jag har funderat på, eller som jag har velat ha. Och ställa liksom på neddelen av soffbordet så kan man liksom lägga glasunderlägg. Man kan lägga kontrollerna där i och såna här saker. Så det var skitbra. Nu, Alfons. Hej! Hej! Ska vi åka hem nu? Jo. Välkommen hem, Alfons. Åh, mitt knä. Ja. Är du hemma nu? Ja. Det är ditt nya hem. Ja, precis. Här inne har vi toaletten. Där inne. Ja. Din toalett där. Det var lite dumt också för nu kom vi på när vi kom hem att vi glömde att hämta med såna här speciella kontakter så att vi kan sätta in våra lampor. Så att nu har vi fortfarande inget ljus här. Så det var dumt. Men vi kommer ändå behöva åka tillbaka till Karls föräldrar någon dag för att hämta mer grejer. Men här ska ni få se. Vi har köpt en till sån här insättning till garderob. Vi har köpt mer kattsand. Här har vi frysmat och sånt som vi haft hos Karls föräldrar. Den här
ska in här under där så man kan hänga den. Vi har en soptunna då. Sen så har vi den här lådan som vi ska ställa, som sagt, under här. Ja, vi kan ställa den här upp så länge. Sen så har vi duschskrapa, vi har sköljmedel. Och vi har tvättmedel, vi har diskmedel och klorin. Så det var shoppingen helt enkelt. Jo, just det. Och så ett tvättställ för att hänga upp tvätt. Se vart pojken är. Ja, där är du. Lille gubben. Nu ska jag lägga in lite frysvaror och så. Du får gå runt och titta. Det här är ditt hem också nu. Alfons håller på att gå runt i lägenheten och kikar och så. Vi har burit upp alla grejer, bland annat hans då träd som vi ska ställa ut. Här blir soffan, det tror jag kommer bli jättebra. Här har vi vår provisoriska tv-bänk. Snyggt. Vi har även köpt med oss mat hem. Vi har ju fortfarande inte någon mat i kylen riktigt. Så vi ska också handla. Vi får se om vi gör det ikväll eller en annan dag. Men nu ska vi äta. Det blev indiskt om jag inte sa det. Klockan är 20:23. Jag har suttit och pillat i min bullet journal och ritat och färglagt och sådär. Och sen så har vi också hunnit vara i mataffären och fyllt kylen lite grann och frysen. Ja, det är fortfarande väldigt tomt, men frysen har också fyllt lite. Och nu så ska vi väl kolla på något program helt enkelt. Jag ska göra popcorn. Jag köpte extra stora popcorn med smör. Sen så köpte jag en popcornkrydda. Sour cream and butter. Alltså, hur nice låter inte det. Nu du, Carl. Smaka på det här. Jag har lagt på kryddan. Skulle man ta hela, eller? Ja. Vad säger du? Smaka på popcorn. Men lite sur. Lite sour cream. Jag tyckte det var gott. Nu är klockan 11. Nej, den går inte med fel. Jag tänkte väl. Klockan är 12 och vi ska gå och lägga oss. Alfons, hur tycker du att du har varit nu? De timmarna när du har varit hemma. Han har gått runt och sniffat och tittat och så. Han har gått på toa, han har ätit mat och han har sovit en del. Så han är nöjd. Han är ju så, alltså han bryr sig liksom inte. Han är så en himla nyfiken katt. Så att han har sprungit runt och lekt redan nu, faktiskt. Så det känns väldigt bra. Jag har även suttit, oj, nu rev han ner hela sin filt. Det var väl onödigt, Alfons. Jag har suttit med min bullet journal. Det blev väldigt fint, så jag är nöjd. Jag blev helt röd i ansiktet, men det var en orange bild på tv-skärmen just nu. Men jag ska avsluta den här videon. För att nu ska jag sova, som sagt. Men glöm inte att prenumerera ifall du inte har gjort det. Och gilla videon, kommentera ifall du har något roligt att kommentera. För det hjälper mig och mina videos att de typ kommer upp i folks recommender under videos och sånt här. Även om man inte har någonting att kommentera så kan man gilla. Right? Men tusen tack för att ni kollade på den här videon, så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång.